En som har varit i NHL. Efter drygt två säsonger i Montreals organisation har 24-åringen nu vänt hem till Sverige och sitt Modo. Supportarna gick samman och klubbens insamling kunde säkra Mattias Norlinder. Två säsonger i Öviksklubben är påskrivet. Välkommen Mattias, numera Modospelare. Hur är det? Tusen tack. Jo, men det känns bra. När vi fick allting att funka, så det känns kul. Jättekul att vara tillbaka. Du, vad säger de med supportrarna och den Swish-kampanjen som säkrade din signatur och två år framöver här? Jo, men jag tycker det var jättekul. Jag var väl inte riktigt beredd på det när jag kom in på morgonen på måndag, men det är kul att se att de supportar klubben. Det betyder ganska mycket då att de ville ju verkligen att du skulle bli en Modospelare igen. Mm. Ja, speciellt när man ändå är från trakten och har vuxit upp och kollat på Modo sedan man var liten, så det känns jättekul och hedrad att det hände just mig. Du, känner någon extra press just över det, att de har switchat in för att få hem dig? Nej, det tycker jag väl inte. Jag tycker ändå jag har så pass höga krav på mig själv att det ska kunna gå vägen ändå. Du såg ganska så laddad ut direkt igår. Första bytet, drog rätt upp, var högst upp i offensiven. 20 sekunder senare delade ut en propp i egen zon. Du var laddad, va? Ja, men det är väl ingenting att spara på. Det är bara 3 matcher kvar till säsongen. Så ingenting att spara på, tänker jag. Ja. Men du, kan du inte bara berätta lite om, du har ju varit med och tränat, har vi förstått, ganska länge här nu, ganska så sent in på säsongstart så står det nu klart. Vad var anledningen till att du valde att lämna Nordamerika och nu komma hem då till Örvik och Modo? Nej, men jag ville väl vänta så länge som möjligt egentligen och kolla vad det fanns för alternativ. Men sen tyckte jag väl att när det väl börjar bli september, att nu måste vi göra ett beslut liksom. Och kände väl inte att det var några lag där borta som gav mig den möjligheten jag ville egentligen. Så då följde det ganska naturligt att det blev just Modo. Modo hade en ganska bra första säsong tillbaka i SHL efter några år i Hockeyallsvenskan. Lite svajig, men klarade kontraktet. Vad har klubben för förväntningar på sig och vad tror du om eran säsong i år? Ja, men jag tycker ändå det har sett ganska bra ut på träningarna. Sen gäller det att få ihop det, och vi siktar väl på att ha två lag bakom oss i alla fall. Så vi ska väl fortsätta. De säger att andra året ska vara tuffare än första. Så vi är ödmjuka mot den uppgiften. Och så gör vi det för oss. Innan vi släpper helt och hållet där med flytten då. Visst var det så att du hade ju anbud där bortifrån som du kunde ta ställning till, men valde då att inte ta dem och ta Modo? Ja, precis. Nej, men jag tänker Laval Rocket. Är det rätt uttalat, eller? Laval Rocket. Ja, Laval Rocket. Montreal. Nej, men lite om din roll där. Jag har ju hört mig för lite. Och du åker ju bort. Du får göra... Kommer upp i Allsvenskan i Modo. Signar Frölunda, åker över. Så har man hört att du åkte över som en ganska offensiv back. Och sen vad man har hört då, du används mer som en defensiv back där borta. Hur känner du för det? Liksom, var det med beslutet nu att komma hem? Vad kommer du få för roll nu när du kommer hem? Och kommer du få gå tillbaka och jobba? Var lite mer tvåvägs och även utnyttja dina offensiva kvaliteter också. Hur känner du det? Liksom? Ja. Nej, det är som du säger. Det var, när jag kom över så blev det blev mer defensivt redan från start egentligen. Sen kan det ju vara nyttigt i det långa loppet, absolut. Men sen kände jag ändå att det är kul att ha pucken på bladet ibland också. Så då tyckte jag Modo var det bästa alternativet för just den biten. Sen gäller det ändå att spela defensivt och vad det är liksom. Och det tycker jag att jag har tagit stora kliv när jag varit där borta. Det är väl den biten jag har förändrats och blivit bättre på bäst, kan jag säga. Lever NHL-drömmen? Absolut. Yes. Det gör den hos alla hockeyspelare. Mycket bra. Även hur gammal man är. Du är ju ung fortfarande. Men där borta kanske du kommer i ett litet fack, eller hur? Så jag tror att det är jättebra. Smart val.
och komma hem. Och sen, och så kan du försöka igen sen. Ja, men vad blir då de viktiga delarna för dig här nu när du kommer hem? För att dels såklart att hjälpa Modo match efter match, säsong efter säsong. Men också då för att förbereda dig själv inför ett nytt försök där borta. Jo, men det är väl jobba på detaljer tycker jag. Vi har ju lite mer timmar till träningar hemma jämfört med där borta när det är så pass mycket mer matcher. Mm. Så att kunna jobba med Jonas off-ice och kolla på detaljer i spelet och även jobba mer individuell träning innan och efter träningen. Liksom. Vi har inte lika mycket den tiden där borta när det är så pass många matcher under veckorna. Men du, jag vet. Mattias Kalin sa igår i TV4:s sändning inför matchen att du kommer tillföra mycket med din defensiva. Men visst är det så, du vill ju fortfarande vara en offensivt kreativ spelare, inte så? Jo, absolut. Men samtidigt så är man ju defenseman, så det är stänga igen där bakom som gäller. Men hur går en dialog, är lite nyfiken, under en säsong då? Alltså nu är det ju fokus på Modo såklart, men har du någon dialog med organisationen där borta? Liksom just för nu? Eller kommer du tro att det kommer vara någon dialog under säsongen, alltså där de ger dig feedback eller när ni pratar om din säsong och hur den har varit och sådär? Eller släpper man det nu och så får man fokusera på det liksom i vår igen? Ja, just nu är det väl ingenting. Mitt kontrakt gick ut helt och hållet, så de har väl ingenting med mig att göra nu. Liksom. Så nu är det fullt fokus på Modo. Fullt blås i Övik. Simon, vad tänker du? Ja, vad har du och liksom Modo pratat om? Vad ska du ha? Tobbe sa att mycket mer defensivt kommer bidra med, men vad har ni pratat om mer specifikt för roll? Kommer du spela powerplay och så vidare? Det får vi se. Jag kommer in så pass sent i säsongen. Det får vi ta steg för steg här nästkommande veckorna, eller dagarna. För det är bara, 2,5 vecka kvar till seriestart. Men lite mer offensivt än vad jag kanske har spelat där borta, skulle jag väl kunna säga. Du har ju spelat SHL, men du har aldrig spelat SHL med Modo. Speciell känsla, va? Nej. Ja, det ska bli kul. Det ska bli kul att komma ner till Frölunda också i Skandinavien igen. Det var kul att spela där nere, men nu är det Hägglunds som är hemma redan. Nu är det Hägglunds, ja. Ja. Men Mattias, jättekul att du är tillbaka i svensk hockey, tycker vi. Såklart, målsättningen är ju NHL, förstår vi. Har ni några avslutande frågor eller ska vi släppa Mattias? Nej, men vi låter den gå och gnugga. Ja, så får vi höra av oss under säsongen. Ja, super. Ja, tack för att du var med till. Ja. Tack. Ja, vart tar han plats i detta mål?